Jo, jajamän, det var ju Viggen in lilla luren faktiskt. På att spela in folk. Ingen märkte det. Det är inte så här. Så står det inte absolut på. Fan, jag visste inte att det skulle stå något. Nej, ta love yourself med just det. Annars fan. Om man kan spela gitarr och inte kan spela Justin Bieber, då får man sälja sin gitarr. You see, it's none of us band from the show. Det var nära där. Nästan inte. Det är bra att man hör att slå på strängen höger för stärkan. Ja, jag säger fortfarande love yourself med Justin Bieber. The riddle. För helvete. För helvete. Kan du inte säga något fint, typ så här, Sweet Child of Mine eller någonting gulligt så? Man kan sitta och smyga honom ner. Ta den gulligaste låten du vet. Ja, oh, Sweet Child of Mine. Ja, det är bara Lasse och kungen då. Ja, den ligger redan ut. Precis det där. Du la fram den redan innan. Rasmus. Nej, nu kör vi. Upp med fjärden och järnen. Tommy Gunn. Ja. Hi. A Godforsaken med Demon Hunter. Hej. Avalanche med Basket Case med Green Day. Tribute med Tenacious D. Ja. Sjung nu då, grabbar. Tribute, ja. Tribute. Long ass fucking time. Long as fucking time gone, time can't kick and prove. Fast det är inte rätt. Nu kommer den. Jag börjar sjunga på fel. Nu kommer den. Long as fucking time gone. Gör nu då. Fucking time ago, with time can't kick and prove. They lived out of a family, religious to improve. But yeah, there was a black sheep, and he knew just what to do. Ja, fan. Det är synd att jag har Long as fucking time ago, with a town called Kickapoo, they lived a family, religious through and through. But yeah, there was a black sheep, and he knew just what to do. His name was Young Yippee, and he refused to step in line. A vision needed to see him fucking rocking all the time. Fan, dricka skit efter nu. Idol next. Så täppt i näsan så in i helvete. Kevin var med då. Va? Jag vet, tribute nu då. Ja, han har fan börjat. This is the greatest and best song in the world. Tribute. Long time ago, me and my brother Kyle.
Goblins keep chugging down along a lonesome road. All of a sudden, there shines a shiny demon in the middle of the road. And he said, play the best song in the world, or eat your soul. When me and Clive, we looked at each other, and we each said, okay. And we played the first thing that came to our heads. Men vad fan, nu blev det helt fel!